Du har väl inte missat att du kan hitta min grymma merch på pandai.se. Au! Hej, titta! Det där är jag, mina vänner! Jag sitter och läser tidningen just nu. Japp, japp! Oh, det står att de behöver hjälp! De behöver hjälp! De behöver brandmän! What? Vänta nu! Det ligger en nyckel här. Oh! Kan vi använda nyckeln till att ta oss ut därifrån? Wait, det kan vi! Tänk att du och jag ska bli brandmän idag! Woo! Okej! Hallå, ta det lite lugnt, hörni! Jag ska åka iväg till ett nytt jobb. Ah! Okej, lyssna på mig nu. Lyssna väldigt noga. Jag, Tommy, den förskräckliga. Nej, den gudomliga, försöker ta mig till jobbet här. Åh, nej. Jag visste inte att det skulle vara så här svårt att ta mig till jobbet första dagen. Hallå, jag försöker faktiskt vara en brandman här. Okej, vi ska se. Oh, vänta. Vi är faktiskt framme vid brandstationen. Okej, vi ska bara in här. Ursäkta mig, det är jag, Tommy här. Och jag och mina vänner här, vi ska ansöka om att bli en brandman. Vänta nu. Där är chefen, han sitter och tar det lugnt i sin stol där. Jag vill bara ansöka om att bli en brandman här. Jag är väldigt bråttom, för jag kommer att vara brandman idag. Imorgon ska jag faktiskt ut och äventyra uppe i ett berg. Så att jag kan inte vara brandman hela veckan, tyvärr. Okej, han säger att eftersom det här är min första dag på jobbet, så ska inte jag göra honom besviken. Okej, jag kan lova dig, vännen, att jag som den riktigt grymma brandmannen kommer att leverera. Jajamän. Vänta, vart ska vi någonstans? Är det hit du ska? Ursäkta, vart är utgången någonstans? Vi började inte såhär. Oh, vänta, här ska vi. Oh my god, okej. Först måste vi öva lite grann, mina vänner. Nu när vi är en brandman så måste vi öva. Kan jag ta upp det här? Nej, det kan jag inte göra. First day of work, jajamän. Det här är Billy, mina vänner. Och han ska hjälpa oss att gå igenom den här brandmansövning. Vi ska försöka undvika de här konerna. Det här borde inte vara så svårt. Yes! What? Välkommen till gymmet, mina vänner! Wow! Okej, jag är jättebra på gym. Tror jag. Vad gör man på ett gym? Hallå? Oh, det där är svettiga Joe. Oh my god. Men han är så bara svettig. Han är så svettig. Nej! Vi dog i hans svett. Vi har varit uppade, mina vänner. Han är så svettig. Så att han har, hela det här rummet är helt överfyllt med ett svett. Ew! Okej, kämpa på, Joe. What? Okej, jag tror inte det var tid med det. Brandlarm har gått. Men vänta en sekund, jag har inte ens genomgått min träning klart. Hur ska det här gå? Det brinner i en byggnad. Det verkar, mina vänner, som att vi måste kasta oss direkt ut i hetluften. Vi måste springa här riktigt rackars fort. Och wow, vänta, har inte panik, hörni. Varför har ni panik? Ni är brandmän. Det här är jätteknasigt. Jag har alltid velat åka sådana pålar ner. Ejo, släpp in mig här. Jag kör, för jag vet exakt hur man använder en brandbil. Hallå, vänta nu. Är det alla de där brandmän? Varför är det en pingvin som brandman? Vänta, vart ska vi sitta någonstans? Wow, någon borde spänna fast den här. Det är farligt när den åker omkring. Okej, ska vi sitta bredvid dig kanske? Tjena, Tom heter jag. Och jag ska tillsammans med dig försöka släcka den här branden. Yes. Vad liten jag var. Det där brinner. Kom ihåg det, mina vänner, om det brinner, ring brandkåren då, okej? Det är väldigt viktigt, 112 slår man på telefonen och så säger man, det brinner här, lugn och stå sansat, ska man säga det. Nej, okej, det var så här branden startade, han skulle sätta in en paj i ugnen. Så glömde han det säkert där. Han somnade! Rackat bananer, du får inte somna, mannen, då kommer den där börja brinna. Japp! Han sov väldigt länge dessutom. Vänta, han hade ju brandvarnare i alla fall. Men brandvarnaren gick på för sent. Det var ingen bra brandvarnare. What? Hans kompisar är fortfarande kvar inne i lägenheten. Men du kan väl lugn! Tom kommer fixa det här. Så vårt uppdrag nu är att vi måste försöka rädda alla personerna inne i den här byggnaden. Vänta nu. Jag kollektar er. Vad knasigt är det? Okej, det är redan 3 stycken. Nej, där sitter en tjej. Gråt inte! Vi ska rädda de här personerna också. Boom. Okej, Tom är räddad så många personer just nu. Nej, han sitter i badkaret. Okej, vi måste fort försöka få dem ut därifrån. Kolla, det kommer till och med eld ut från lamporna. Det här är inte goda nyheter. Det här är dåliga nyheter. Wow! What? Jag var inte med på det där, kan jag säga. Okej, ser ni? Golvet ramlade in. Okej, ta det lugnt. Vänta, vad gör du för någonting? Ser ni, han håller upp. Han försöker rädda alla människor. Du är så stor och stark, mannen. Bra jobbat. Riktigt drackigt bra. Vi ska kolla bara om det finns sånt här. 0 av 9 står det här. Vänta nu, vi har ju räddat jättemånga. Vi har väl klarat av det här nu, antar jag.
För sist jag kollade så räddade jag typ 9 stycken. Okej. Oh, bra jobbat säger han. Nice deal. Vi klarar av det mina vänner. Grymt jobbat. Okej, mina vänner, då är vi tillbaka på brandstationen igen. Och nu kan vi fortsätta vår träning. Okej, vi har inte riktigt tränat klart egentligen, men jag tyckte det gick ganska bra ändå på vårt första uppdrag. Gjorde inte det? Och vår första övning här är att försöka ta oss igenom den här supersvåra labyrinten. Yes, vi klarar första utmaningen. Vi ska trycka på alla de där knapparna för att aktivera den här vattenpistolen. What? En vattenpistol? Jag menar, jag vill ha en vattenpistol. Åh, kolla, där är den. Vi ska alltså trycka på de här knapparna. Boom. Okej, kan vi trycka på den? Kikta. Okej, det lyser grönt där. Åh nej, vi måste skynda oss innan tiden går ut. Boom. Boom. Hallå, jag tryck på den. Yes, 3 sekunder kvar. Och där kommer jag skjuta ut med vattenpistolen. Och huset är officiellt släckt. Ser ni det kära eller någonting här under? Och jag måste försöka balansera över här. Okej, vi måste försöka ta oss förbi den här branden nu. Wow. Okej. What's going on med mina vänner? Det här är den sista utmaningen. Om vi klarar av den här. Kasta inte frukt på mig. Varför är det här för utmaning? Jag visste inte att jag måste tåla det här. Då kastar frukt på mig. What? Om vi klarar av den här utmaningen också mina vänner, då kommer vi till slut vara en fullutbildad brandman. Och vi kommer vara bäst i världen på att undvika frukt tydligen. Yay, vi klarade det! Bra jobbat mina vänner. Men jag ska vara helt ärlig med er. Jag är ganska trött efter det här lilla genomgången utav hur man blir en brandman. Okej, jag är trött och jag är slut. Vänta nu, vad är det som händer nu? Det är någon som sitter och sover där. Ursäkta mig, du ska inte sova nu. Jag tror det där är chefen på brand. Nej. Chefen på brandkåren på den här brandstationen hade ut kaffe på datorn. Nu börjar det brinna. Åh nej! Det brinner på brandstationen. Vänta nu. Han slår igång brandlarmet. Wow! Vakna allihopa! Vakna! Okej, vi har genomgått träningen nu mina vänner, så vi vet vad vi ska göra. Okej. Bra kämpat hörni! Fortsätt spruta sån där anti-eldpulver. Det ser ut som att de dansar. Nej, vi kan inte skämta just nu. Det här är allvarliga grejer. Boom! Fort! Checkpoint! Racket bananer! Vi har kommit till en återvändsgränd. Men vänta nu, vi kan gå upp här i ventilationsrummen mina vänner. Wow! Hallå! Hur är det med dig? Du måste vakna! Vakna nu! Vad var det som hände? Vi måste ta oss ut härifrån! Illa kvickt! Kolla där borta! Det finns brandsläckare! Bra tänkt kompis! Det är klart du ska använda brandsläckarna mina vänner! Okej! Jag vet hur man använder en sån här bubbly bag. Okej, så använder de och släcker all eld! Det är ingen fara mina vänner! Boom! Oh my god! Det där var brutalt. Okej, sådär. Vi har nu klarat den här rundan, mina vänner. Wow. Hela det här huset håller på att ramla ihop. Kolla där borta. Om vi kan ta oss bort dit så kan vi komma i säkerhet, mina vänner. Wow, kolla de här rören. Boom. Wow. 360. Wow. Nej. Boom. Hoppa. Wow. 1, 2, 3. Wow, ser ni färgen släpper på väggen? Det är för att det är så varmt där inne. Rackarns bananskal också. Wow. Det där är inte en bra grej tror jag. Nej, hur ska vi klara av det här? Upp, fort, du måste klättra upp. Högre upp mina vänner. Kolla hela brandstationen, den brinner. Men vänta nu, vi är fast uppe på toppen. Nu ska vi kunna ta oss härifrån. Jag vet mina vänner, jag har en väldigt, väldigt bra idé nu. Håll tummarna för att det kommer att gå. För det här kommer bli galet. 1, 2, 3. Okej, vi får inte röra de blåa sträckan för det är elektricitet där. Boom! Nice done! Okej, vi måste springa hem nu mina vänner. Jag vet inte varför jag springer hem. Jag menar, jag är en brandman. Jag borde egentligen ta hand om det här. Men vem bryr sig? Det där är så bra! Och vi är återigen hemma i mitt hus. Räkat bananer. Tusen tack för att du kollade på den här videon. Tryck nu där borta! Jajamän, gör det! Tryck där! För då kommer du se en annan sprutande video på min kanal. Hur coolt är inte det? Så gör det! Tryck där! Gör det nu!